jagas som stora grabbar. De vevar efter Sune med stora labbar. Sunes ena fot blir bruten. Kommer en tjej och slår dem på truten. Sune har en tjej, ingen vanlig tjej. För det är Sunes bästa tjej. I sin klass tycker han att tjejer är kass. Men när han är hemma får han bråttom. Då vill han med sin tjej leka farbror doktor. Sune har en tjej, ingen vanlig tjej. För det är Sunes bästa tjej. Är inte bäst i allt, men det tar Sune rätt så kallt. Huvudsaken att man har kul och inte ställer till med allt för mycket strul. Sune har en tjej,